filmar typ där borta vid dörren. Går Hanna filmar den nu? Min kommer ramla. Inte min. Och då får du filma den så här. Jag vet fan om denna filmar rätt. Denna kan filma rakt upp i taket. Så. Nej. Så. Nej, nu sätter jag mig här. Hanna, ramlar du ner på golvet? Fan vad du är så. Sen gör vi magister sen. Vem har det då? Jag. Har du? Var har du din mobil, Hanna? Där. Oj. 1, 2, 3. Jag har startmobil. Det är inte mobilsmål. Det kul. Det var inte om den rasade ihop. Det hade inte varit roligt. Kolla, gör inte så där ditt. Nej, du vill sätta mig på mig. Klart jag kan. Så där ditt. Du må. Alltså Cassie, din film var typ här. Så. Hej. Vi kollar på alla här. Jag ska göra som fan med. Hej. Hej. Man kom typ så här nära. Ja. Min mobil filmar inte Hanna. För ansikte är bakom. Hanna, du får inte kolla. Ja, men det är olika så ju för att det är vissa. Det är därför vi har satt olika för att det ska filma allihop samtidigt. Jag vet. Har du min mobil typ filma uppe i tak? Nej, din mobil filmar typ dit. Hannas mobil filmar högre upp. Hannas mobil filmar så dit. Och din mobil filmar hit och min mobil filmar hit. Jag kommer ramla. Aj! Det känns inte bra. Hålla Cassie i handen. You touch my hand. Klant! Aj, jag har lärt min hand. Aj, jag saknar min egen fot. Smart. Vi pausar nu och kollar på det. Nej. Jo. Nej, Hanna. Varför blev det jättejobbigt? Ja, men skitsamma, vi har typ hållit på i 1 minut. Nej, men vi Nej, har... men det missar Vi kollar nu så ser vi om de sitter bra vinklar så kan vi byta sen. Ja, men byter vi. Så kan vi ha med dem som vi filmar med min på kan vi ha med på magister sen. Eller du vet att du... Det är jag. Ja.